Har ni hoppat över 2 meter? Ja, nära, nära. Vi går över till män, U20, 200 meter. Med följande startfält. 1 från Norge, Thomas Strønstad Løseth. 2 från Sverige, Isak Holgersson. 3 från Finland, Valtteri Luukko. 4 från Danmark, Island, Antoni Vilhjalmur Williamson. 5 från Norge, Kenny Eme Tiani Ajayi. 6 från Sverige, Erik Erlandsson. 7 från Finland, Nico Kangasoja. 8 från Danmark, Island, Christian Andersson, ju klart för start. Bästa person, bästa tär hittar vi på Kenny Emitiani Ai som har gjort 21-22, 5. Nikos, Nico Kangasoja. Och så kommer Erik Erlandsson och tar över och vinner väldigt övertygande, måste jag säga. Från den här segertid 20.95. 20.95 i plus 0,7 vind. Erik Erlandsson hade ju 21-25 från förra säsongen. Och nu alltså första gången under 21 sekunder. Grattis Erik, härligt! Nu kommer det korrigering på vinden tydligen. Nollvind. Nollvind var det, ja. Väldans vad han springer. Karn då. det var värst, men han sprang så fint, han sprang så avslappnat hela vägen, han bara flöt på in på upploppet. Härligt, underbart att se helt enkelt. Mm.